2673 östgötar. Ja, så många var i januari inne i fas 3. Av dem har 232 personer varit där i 2-3 år, 229 i 3-4 år och 194 i 4 år eller längre. Totalt 655 personer. Ulla Karlsson är en av dem. Hon blev arbetslös 2010 och fick i november 2011 en plats i fas 3. Sedan dess har hon varit på 4 olika företag. Man krymper mer och mer för varje dag nästan. Och man lever med en stress och press och en ekonomisk oro. Och så känner man den här maktlösheten och frustrationen, för man vet att det leder ingenstans. Ibland tar det längre tid och ibland går det snabbare, men det är klart att vi vill ju hela tiden se till så att det går så fort som möjligt och också lägga mycket tid på att man inte hamnar i sysselsättningsfasen, utan faktiskt motverka att man hamnar där. Det enda som kan göra att jag kommer ur den här cirkeln, det är ju om jag får då ett jobb och blir självförsörjande, vilket ju är det jag önskar här. Så har jag inte gett upp hoppet om det än, fast hoppet blir ju mindre och mindre.